Saviola, Saviola som dribblar mot Cannavaro och så kommer skottet. Nej, han passar in mot Kroos, 3-0! Ja, vad härligt mål av Barcelona! Och det är Saviola fram till Kluivert och det är 3-0 för Barca. Så stor spelare. Och nu sjunger Katalonien därför att nu är gamla fina Barcelona på gång igen. Patrick Kluivert, fjärde mål, korta matchen i Champions League. 3-0! Det är inte dåligt av detta spel. Patrick Kluivert. Ja, det är ju det. Kluivert, vad kan det?